Vi på Vattenfall jobbar mot ett högt ställt mål. Att kunna leva fossilfritt inom en generation. Utöver att minska vår egen miljöpåverkan så hjälper vi också våra kunder med deras energiförbrukning. Marcus Melin heter jag och jag hjälper våra större företagskunder. Dels med att använda energi på ett smart sätt så att den räcker längre när transporter och industri i större utsträckning drivs med el. Också med att hitta lösningar som gör skillnad när man kanske redan har uppnått sitt mål att använda förnybar el och vill hitta nya sätt att påverka positivt. Vattenfall kan göra mycket för att stödja företag till ett fossilfritt liv inom en generation. Och jag är glad att få hjälpa våra kunder på vägen dit.